De måste fan bevisa för världen att katthund existerar. Hur fan ska de tro mig då? Jag kan ju inte precis korsa en labrador med en bomkatt precis. Men jag ska fan bevisa det. Åh, fan! Ja, så säger egentligen vad som är rätt och fel. Jag menar, en teckning på ett papper är lika verkligt som att en katthund existerar. Ja, men vad säger vad som är rätt eller fel? Jag menar, katthund finns ju bara här i min fantasi. Katthund!